Nu rullar det. Det är inte det roligaste läget att köra bil. Klockan är 20:12 måndag natt. Och vi åker mellan Karlstad och Borlänge. Och det går i 65 km i timmen och jag ser absolut ingenting. Står en älg här så ligger han riktigt till. Det enda vi har som tröst. Jag och Brandy som håller i kameran har varit i studion och gjort slutliga mixen på våran kommande EP. Just nu är det bara vi som har den. Och ett USB-minne. Så här låter det. Vi får ett kort smak. Tröst vi har i detta helvetes väder, och det är knappt en tröst heller, för nu har vi hört det där ungefär 26 gånger. Så att ja, vi kommer väl hem om några timmar. Ha så trevligt ni som sitter och myser vid era datorer.